Hej och välkomna! Hallå ja, då var vi tillbaka igen. Ja visst, och vi är taggade på att ta ner den här fibon på jorden. Jajamän. Oj jäklar! Rip in pieces, där är du, hurra! Åh, förnödenhet! Oh, var det jag som tryckte det? Ja, jag tror att om man trycker på hjulet eller vad det är så kan man berätta. Nej, kanske inte hjulet. Ja, vem vet. Nej, vem vet. Handelsresan här är ny, tror jag. Ja. Kan man köpa en slumpad artefakt? Oh, vad har jag? 270, oj det var dyrt. Snabbhetsstövlar. Åh, nej, ett till fiskespö. Bu, jag är besviken. Ska jag på mig. Sänka ljudet lite. Ursäkta mig för technical difficulty. Om jag trycker ett. Jaha. Då blir jag... Ja, då blir jag snabbare. Precis. Jäklar. Ja, så skulle vi gå in här, ja. Yeah. Wee. Oh, gud vad mysigt att häcka risarna. Här inne borde man ju kunna hitta någonting liksom. Ja, jag tycker det. Någon hemlighet eller något. Jag undrar om det kommer vara någon här sen. Eller något. Oj. Vem vet? Hur kommer vi ut? Det kanske är så här pokaler för vad vi har klarat och inte. Oh! Jag vet inte. Ja, för den, det här krysset känner man igen från sump. Öst. Ja, jag vet inte. Time will tell. Ja. Plupp, ut med mig. Nu klickar jag på dörren. Ja, på dörren. Ah, okej, jag klickade liksom bakom den. Men vad säger du? Ska vi hoppa in i nästa äventyr helt enkelt? Ja! Ja! Kaktusklyftan. Vilken var det vi dog så hårt i? Röda stens och gruvan. Så jag tänker mig att vi kan testa den vi efter. Nästa avsnitt. Kaktusklyftan. Kaktusklyftan. Ska vi se. Lagstyrka 7. Oh, shit. Och då får jag ju se om båda får filmen eller om det är bara du som får filmen. Konstigt är det att det bara är en som får den. Ja, jag får kvällen. Ja, jag med. Skatter. Förlorade skatter. Oj. Jag gick bakåt lite bara för att kolla här. Se så att vi inte missar något mumsigt. Tror inte det. Nej. Det är klassisk lurenrejeri bakväg. Oj, oj, oj. Nu ska vi inte bli för ivriga. Så att vi dör. Nej. Nå, strax lilla lamm. Åh! Ah! Ah! Jag fattar fortfarande inte riktigt vad jag gör med deras själa. Nej. Oj, nej, jag försökte gå med. Nej. Hur var det man healar nu igen? Man tryckte på E. E, okej. Okay. Eller vara äta ett äpple tydligen. Det kan vara mycket bra. Mycket bra. Okej. Okay. Ja. Ah, shit. Åh, styrkebryggt. Tacka, tacka. Nu ska vi se hur många 45 pilar har jag kvar. Ah,
spring. Den bomben exploderar. Jag har bara 12, ja. Oj, oj, oj. Spring. Oj. Gudas skymning. Shit, pommes frites. Ja, det är så skönt att den auto-aimar åt den lite grann. Ja. Annars hade jag ju varit körd. Oj, det var en med fin blommor till halsband. Piffigt. Ja, de är inte rädda för att slåss i alla fall. Men de är ganska oorganiserade. Som armé liksom. Ja. Oj nej. Ja. Oh. Oh, hoppas de tappar lite pilar nu då. Ja, jag skulle behöva dig. Ja. Oj, jag är klart. Oj, hjälp. Backa lady. Åh oh, nej, min... Oj, jag backar oj. Lite. Ja, min E är inte uppladdad. Jag råkade slösa den nyss. Jag råkade trycka misstag. Oh, vi chillar lite här, va? Mm-hmm. Och så får vi inte glömma F1 är att teleportera. Ja. Ja, precis. 141 pilar fick jag. Åh, oh, nice. Jag vet inte hur. Nej, men det är ju, man ska inte titta en given pil i munnen. Oj gud, jag bara skjuter i väggen. Oj, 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 oj. Fick du nu? Döden. Fick jag. Lidå. Jag fick döden. Åh, oh, nej! Åh! Oh! Fan! Oopsie daisy. Ja, man får ju börja om. Det glömde jag. Ja, 3 gånger. Mm. Oj, oj, oj. Men om vi håller oss bak här nu då. Ja, precis. Och ihop. Det är lite snett här. Deras dödsryckningar är så roliga. Nej, inga pilar. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Oh, ska vi se, ska vi gå åt höger också? Eller ska vi, ja. Oh, kommer säkert missa något viktigt. Ja, den här dynamiten vet jag inte vad man gör med. Nej, man kan väl kasta den på något sätt, men jag är faktiskt lite osäker på häråt ska vi. Hur det var, det kommer jag inte ihåg. Oh, nice. Åh, det fanns ett vas in också, kul på. Mm-hmm. 79 pilar, tackar, tackar. Bang! Oj, bang! Dog. Skuggbrydd. Va? Oj, det blev osynligt. Ja, hihihi. Oj, nu är jag synlig, ja. Det höll inte så länge. Oj, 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 oj. Oj, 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 så många. Oj, skjuter ju bara rakt in i väggen. Oh. Få igång fyrljuset. Är det den eller? Ja. Ah. Vi ska ha 5 stycken sådana. Jaha, okej, ja. Tänkte det var lätt, men det var det kanske inte då, nej. Inte den då. Ah. Det är lite efter. Ah, sajt. Oh, vad är det här? Det är emeralder. Ah. Blinkan. Ja, de där trollpackorna behöver vi ta där på. Ja, verkligen.
Oj, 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 mig. Det här. Ah. Gud vad det är bra att de har pilarna alltså. Det verkar ju vara samma sak varje gång man kommer någonstans. Mm. Oj. Så ska man lösa 5 stycken grejer. Mm. Så ja. Möta en boss. Mm. Ja, bossen också. Gudars. Hoppas den kommer snart. Vi ska. Ja. Va? Ja, vi borde väl vara uppåt här. Mm. Ja. Va? Och jävla många. Akta dig. Wow! Jävlar. Skynda mig. Ja! Spring. Vad gör jag? Vad gör jag? Spring! Ja, alltså, okej då. Åh nej, jag trodde jag kunde återuppliva dig. Ja, men döda den först. Ah! För att komma och rädda mig. Okej. Okay. Nu har jag 18 sekunder. Vad gör du? Jag försöker komma upp för backen här. Nej, jag måste springa runt. Ah, satan zombies. Ja. Nej. 2 sekunder kvar. Jag får... Ah! Satan! Alltså... Det kommer inte gå! Det kommer inte gå! Nej, det kommer inte gå. Fasikens rumpa. Tada! Okay. Du... Det är kanske... Nu ska vi hitta det avlägsna templet. Ja, tack. Tack spelet för att ni såg att vi inte klarade av. Nej, vi lyckades ju tända den sista. Gud, då så. Nu har vi bara 1 liv kvar. Ja, nej, nu får vi skäpes. Sist det var här jag inte kom upp igen. Mm. 9 pilar. Oj, ja. Mems. Oj då, här ser det bossigt ut. Nej, inga pilar kvar. Oj, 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 oj. Inga pilar. Och där är en, den tar vi. Lättdödad i alla fall, det ska de ha. Jag dödade en gris. Nice, åh, här fanns pilar. Nice. Grottforskarutrustning. Ja. Tack, tack. Jag tror att det var åt andra hållet här. Oj, vad mycket liv den har. Jag vet inte riktigt vad mig... Ja, just det. Vad sa du att... Ah! Jag smäller bort dem. Ah. Gud vad bra att de här som trollar är one kill. One hit kill. Mm-hmm. Oh, yes, pilar. Nej. Ah!
Men du tar väl inte skada? Nej, jag blir rädd varenda gång. Nej, jag har inga pilar, herregud. Åh jäklar! Supercharged creeper. Oj, oj, oj. Åh jävlar! Nu har jag inte mycket att leva för. Jag tror jag avvaktar lite här. Se till om du hittar ett litet äpple. Överlägg bakhållet. Okej. Okay. Jag har ett liv. Ah! You can do it. Hitta guldnyckeln. Oh. Gud vad bra. Oh, yes. Oh, där är nyckeln. Jag antar att det är den. Ja. Det var i dörren då. Nu har jag inga bilar kvar. Nej. Åh! Oh gud. Lika rädd varje gång. Ja. Det kommer låta bang. Ja, det kommer låta bang. Ja, där! Titta! Hopp ner här. Nej, det flyttade! Nyckeljävel. Oj, där var det dummissade. Jag avvaktar lite, ja. Avvaktar lite, ja. Mm. Det låter bra. Åh, oh, gudar. Men nu har jag fullt liv i alla fall. Åh, oh, 52 pilar. Bra. Nice. Jag har 22 liv. Aj, aj, aj. Men det är bra med krypelserna för de dödar alla andra också. Ja. Oj, satan. Nu är jag svag igen alltså. Ja, det gick fort. Vad är ingången då? Vägarna fortsätter. Jaha. Tack för tipset. Oj, där nere är det emeralder. Mm. Aha. Ja, jag klickade och så åkte den nedans väg där uppe jag också. Och då tänkte jag att dit orkar inte jag springa. För då kommer det säkert komma triljoner dummisar. Men det måste ju vara hit någonstans. Vi kanske ska åka ner här. Ja, vi hoppar så får vi se. Nej. Hur hoppar du? Oj då, det kostade ett liv. Dog du? Mm. Okej, då ska jag inte hoppa ner. Oj, jag dog. Åh nej. Åh nej. Jag vet inte ens hur jag ska komma ner till dig. Nej, nej, det var en spindel. Kan du teleportera? Hur var det man gjorde det? F1. Aha. Ja, okej, det tar lite tid här, men nu teleporterar jag. Åh, mycket dummis. Ja, det var ju därför jag dog. Ja. Oj, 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 oj. Yes! Oh, ja! Oh, oh. Jag åker inte. Det är okej. Jag blir bara förnödenhet. Det var skymning. Åh, oh, gud. Hade ju underlättat om vi hade haft bilar då. Ja. Oh. Här är hålet. Yes, gött. Men det är en jävla massa bakom. Ja, vi måste vänta lite, ja. Jag antar att du inte har världsbäst med liv just nu.
Jo. Jaha. Det är fullt. Men det är frågan, ska vi vara lite småfula och vänta till vår en har åkt upp? Nej men, vem har nyckeln? Nej fan, nyckeln är ju där borta. Jaha, men det var inte så lång väg att gå. Jaha, vi hittade bara inte. Nej. Så trevligt. Tänk om vi hade dött. Gullig nyckel. Ja, verkligen. Stackars, helt livrädd. Så, nu är mitt E uppladdat också. Mitt med. Gött. Nice. Måtte jag överleva dagen. Så jag får använda den. Jag bara samla in de här själarna. Jag kan spränga. Åh, jävla många. Oj, satan. Jag råkade trycka E. Vi ska nog ner här, eller? Kanske. Och det är en trollkarl. Det är på mitt bästa liv. Nej. Oj, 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 så mycket trollkarl. Åh, oh, jävlar vad mycket dummisar. Nej. Fuck. Aj, aj, aj. Ea, för helvete, skärp dig. Ladda fotar för fasiken. Borde ju få pilar när man dödar skelett. Eller hur? Det som blir över, så att säga. Åh! Okej. Oj, det brinner! I mig? Skärten. Ja. Är det nog för varmt här? Ja, det kanske det är. Eller? Jag vet inte. Vem vet, men... så länge du inte börjar förlora liv så. Åh, fy duttlingen. Det är tur att man hör det här hjärtljudet. Ja. Annars hade jag ju missat flera gånger att det gick ner. Nej. Jäklar. Lever vi? Ah, det är fler! Nej. Två pilar! Oh. Kommer säkert en tredje våg, ja. Och inte en piljäkel så långt ögat kan nå. Stjärnor! Jag ska döda den här jäveln. Åh nej, nu är det inte mycket kvar på mig. Där dog jag. En kompis har stupat. En kompis är död. Men hur fan ska det här gå till? Det går bra. Det går jättebra. Döda den bara. Eller låt kanske... Ja, jag vet faktiskt inte hur du ska göra. Hur ska jag göra? Jag bara stå här. Ja, precis. Och så trycker du på vänsterpil, tror jag. Ska jag bara stå här? Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Nej! Men vad fan! Yes! Åh gud, där vi lever. Okej.
Om vi överlever det Jag vet här. inte vad jag gör nu. Jag tror att det spelar in vårat ljud. Ja. Ja, det är kul att det är ett regn idag. Nu får det vara slut på den här världen, tycker jag. Ja, det kan inte vara så mycket kvar. Peppar, peppar. Ja! Thank God. Yes. Åh. Åh, jag hade ju dött av skam om jag hade missat en gång till. Ja. Alltså. Hurra! Åh, ska vi se vad vi får för någonting. Ja, jag var tvungen att klicka på något. Bildhornet. Oj, underbart vete. Asså, tacka, tacka. Ska byta bort den här dumma själgrejen. Så det kändes som att den ändå räddade oss nog ganska mycket. Ta bort svamparna. Ja, titta. Ooh. 20% mer vapenskada. Den här utrustningen där verkar ju vara väldigt trevlig. Man får en fladdermus. Vad säger du? Man får en fladdermus om man har den. Så trevligt, ska vi se. Den behöver jag inte. Ja, här ser ni då hur vi... Man kan bryta ner och få pengar eller sådana här emeralder för det man inte använder. En hund. Vargrustning, ja. Är det är ju bara att bryta ner. Cute. Allt. Ja, ja men verkligen. Den. Själar ger kritiska träffar. Den kan vi bryta ner. Ger det en tam fladdermus? Ja, ja, ja. Åkallar en lama som slåss vid din sida. Trevligt. Jag använder aldrig den här så den tar. Ja, men då så säger vi tack så mycket för att ni har tittat den här veckan. Ja. Så är vi tillbaka igen nästa vecka. Ja. Hej då! Hej då!